hallå, Melker Becker här, Retrobunker. För en vecka sedan så var vi i Hitlers bunker i Berlin 1945 ända till slutet. Och nu så ska vi nämligen fortsätta därifrån. För vad hände med askan egentligen? Och nu är det så här att både rykten och faktiskt vittnen säger att just den här Arthur Axman lyckades få med sig delar av kvarlevorna från Hitler ut ur Berlin. Och vart tog de vägen sen? Ja, nu ska vi i alla fall få gå i Arthur Axmans fotspår och hänga med Matthew D. Robinson. Matthew D. Robinson har guidat i Berlin i 14 år och är specialiserad på tiden kring krigets slut. Tillsammans ska vi nu gå en tur i Axmans fotspår. Arthur Axman, nazismens framtid, chef över mängder med barn som invaggats i nationalsocialismens tankegångar, ledare för Hitlerjugend. As you can still see throughout this city really tells the story of the Battle of Berlin in 1945, the bombs, the bullets, the artillery. Millions of rounds of ammunition that the Soviet army fired. När Axman påbörjade sin flykt ur Berlin strax innan midnatt mellan den 1 och 2 maj 1945 så ledde han en grupp på några hundra personer. Ett dygn senare var han ensam kvar på väg ut ur staden. Vi börjar på platsen där flykten startade. In fact, directly beneath us is where the Führer bunker once was. And where was the entrance? Was it here? Yeah, there was an entrance actually right here where this building is in the distance, was the old Chancery building. Mm-hmm. So the new Reichschancery was over here. There were bunkers underneath that. In fact, there were a number of bunkers around in this area, but these bunkers weren't deep enough. They were used instead for the general public eventually. Mm-hmm. And Hitler moved into this bunker here, constructed 43, 44. Axman was here. Mm. He wanted to present the Hitler Youth to Hitler as being the last defense of Berlin. In fact, the photos that you can find, the footage that's still available, does actually show Hitler congratulating the youngest of them, the 12-year-old boy at that time, pinning medals on their chests. Pinching their cheeks, of course. There were different groups escaping from the bunker, right? Correct. Yeah. And is there leaders of the groups? Do you know about that? Yeah, Monka was the leader that was organizing the outbreak. There were up to 10 groups estimated that left in staggered fashion, trying to get through the tunnels, the underground tunnel initially, although Axman would leave by his own accord, actually trying to take Hitler Youth members with him, the 200 that he brought here. Det var alltså uppemot 10 olika grupper som flydde från bunkern samtidigt och Axman tog befälet över en av dem. The route that Axman took to escape the city is just in front of us here along the street, heading towards the British Embassy and Pariser Platz before veering off onto Unter den Linden. Så här beskriver han själv sin flykt. Precis innan vi svängde höger in på Unter den Linden såg vi plötsligt siluetten av den gamla riksdagsbyggnaden som fortfarande stod i lågor. Samtidigt grillade några ryssar en oxe på ett spett mitt på Pariser plats. I skydd av mörkret smög vi oss tyst förbi Adlon Hotel och den ryska ambassaden. Ryssarna såg oss helt enkelt inte. De flesta sjöng.
Det gjorde inte vi. The air was thick with the explosions. By Axman's account, he was actually traveling around looking rather like a homeless man at the time, actually, with a cloth, a rag around his face soaked in wine to try to cover some of the dust, of course, in the air. As we head in this direction towards the Weidendammer Brook, we see where Axman headed north through the city. Axmans plan hade visat sig vara relativt lyckad ändå. Han hade lyckats ta sin grupp upp på Friedrichstrasse utan att möta något större motstånd. Vi rörde oss nu så snabbt vi kunde, fortfarande utan att stöta på ryssar. Det var först efter att vi vände norrut som vi mötte på hårt motstånd. Mitt framför våra ögon befann sig en internationell SS-kår. Inte så många tyskar utan mest danskar, belgare, letter, fransmän och svenskar. Det var alltså tillsammans med bland annat svenska SS-soldater som de tog det riskfyllda beslutet att ta sig över bron över floden Spree. Det var deras enda flyktväg och deras sista utväg. What about this bridge? Can you tell the story about this bridge? Of course, yeah. This is the Weidendammer Brücke. This is one of the few remaining bridges left in the city in 1945, of course, that the groups escaping could use to get out of the city. Axman, of course, arriving from Friedrichstrasse, from Unter den Linden, brought with him these Hitler youth who helped try to cross this bridge. There was a tank that was called in, very big, big tank, of course. You see just how wide this bridge is. Was capable of pushing a little further down the street. The Soviets attacked it with an RPG, blew it up and stopped the advance. Jag kastades upp i luften av explosionen. När jag 5 minuter senare återfick medvetandet så kröp jag ner i en granatgrop. A lot of people were killed in the process, but Axman made it. Och nu lyckas Axman otroligt nog möta upp 6 bekanta från bunkern. Och de rör sig nu tillsammans ut med flodbanken. This is the next part of the escape route that we're not going to be able to take today, but Axman of course did from here head towards later Bahnhof, the central train station as it is now, assuming at that time that it would have been safer being above ground than walking the streets, even though he did know this area was from Wedding in the north of the city. De lämnar floden Spree bakom sig och gav sig upp på ett järnvägsspår i nordvästlig riktning mot Berlins centralstation. Efter en knapp kilometer så passerar de över ett nytt vattendrag och här väljer några av dem att hoppa ner på spåren. Vi hoppade ner där och upptäckte till vår förskräckelse att en rysk pluton hade slagit läger där. Till vår förvåning så fortsatte de med sina segerrop. Hitler är slut, kriget också. Med blotta förskräckelsen överlever Axman ännu en gång ett möte med ryssarna. Gruppen tar sig nu upp och på Invalidenstrasse och 5 utav dem väljer att fortsätta i sydvästlig riktning. There were Soviet soldiers that Axman encountered along the way that were celebrating. Hitler dead, war is over. Deutsche Männer und Frauen, Soldaten der deutschen Wehrmacht. Unser Führer Adolf Hitler ist gefallen. By the time he reached this junction, there were Soviet forces here that were still fighting, or at least that recognized Axman's group as trying to escape the city, decided to stop them and fired upon them.
Där splittras gruppen och de flyr åt olika håll. För bara några dagar sedan var Axman chef över Hitlerjugend. Nu har han bara en enda person kvar under sig, sin adjutant. Axman lyckas ta sig till Wedding där han växte upp och med hjälp av vänner och grannar till hans släktingar så lyckas han gömma sig och till slut så tar han sig ut ur stan. Axman är gömd och gömmer sig fram till november i en by norr om Berlin. Men innan det har hunnit bli 1946 så grips han i Lübeck. Och under Nürnberg-rättegångarna 49 så kommer han ganska lindrigt undan. Han döms till 3 års fängelse, ett straff som han redan ansetts avtjänat i häktet. Arthur Axman dog en naturlig död 1996 i sin hemstad Berlin. Jajamensan, det där var alltså Arthur Axmans sista timmar i och utifrån Berlin. Och är det så att du hänger i den där staden, se till att boka upp en guidning med Matthew D. Robinson. Du kommer inte ångra det, det var fantastiskt spännande. Och han visste varje gathörn, varenda litet skotthål som fanns kvar sen kriget. Så är det bara. Hoppas vi ses snart igen. Gilla, likea, dela, prenumerera. Ni vet hur det funkar, så kommer det mycket mer göttigt innehåll framöver. Tack för oss ifrån Retrobunker. Tjingeling!